Eurosedlarnas livscykel. Varje år beslutar Europeiska centralbanken och de nationella centralbankerna i länderna i euroområdet hur många sedlar det behövs för att uppfylla efterfrågan och byta ut obrukbara sedlar. De nationella centralbankerna tillverkar sedan sedlarna. De genomgår stränga kvalitetskontroller innan de levereras till affärsbankerna. Varje bank ska ha tillräckligt med sedlar för sina kunder, som tar ut sedlarna och handlar med dem. När en affär tar emot en sedel ska personalen kontrollera att den är äkta. Kunder får tillbaka sedlar som växelpengar. De kan enkelt kontrollera sedlarna innan de accepterar dem genom att känna, titta och luta. Sedlarna är i omlopp mellan affärer, kunder och banker. Sedlar som blir smutsiga eller slitna skickas tillbaka till centralbankerna. Där kontrolleras noga att de är äkta och i bra skick. Obrukbara sedlar förstörs och ersätts. Bra sedlar sätts i omlopp igen. Det händer flera gånger om de fortfarande är i bra skick. Och så börjar cirkeln om igen. Euron, vår valuta.